Ja, Björn, vad trevligt att träffas igen. Det är likaledes. Tack så mycket. Tack. Du, hur många år har du varit här på Nordea Open? Jag har varit 66 upplagor, vad jag vet. Ja, då har vi ju pandemiåret förstås, men annars missar jag utav de första. Jag var bara 1966, då jag var ung journalist och åkte till Australien som freelancer. Och då var jag tvungen att vara det 1,5 år för att få det att gå ihop. Så den gången missade jag det, annars har jag varit här sedan slutet av 50-talet, varje år. Och du var ju här då med all säkerhet 23, 24, 2005, ja. Nadal var här. Ja. Vad minns du av honom när han var här? Han var ju då föregångaren av ett rykte som en fenomenal spelare med en hunger utöver det vanliga. Och när han då vann här 2005, det var en av hans första titlar, inte första, men en av hans första, då såg man att det fanns en potential utöver det vanliga. Och sen vill jag gärna påpeka att Nadal har Båstad som en av sina favoritturneringar. Det har han verkligen sagt, han sa det när han vann Wimbledon, som han vann två gånger, men han vann första gången och slog Federer som hade fem raka då i en fantastisk final. Då sa han efteråt på en presskonferens inför 600 personer där på frågan om vilken favoritturnering han hade, då sa han ja, Wimbledon givetvis och Paris av naturliga skäl också, men också Båstad, Swedish Open i Båstad, där trivs jag väldigt bra. Så att han menar verkligen det här. Sen är det ju intressant att denne Nadal, det är ju så här att man kan diskutera det i det oändliga vem som är den bästa tennisspelaren. Det kan vara Laver, det kan vara Nadal, det kan vara Federer, Djokovic, kanske även Sampras. Man kan ju hålla på hur länge som helst, men en sak behöver man aldrig diskutera länge. Vem är världens bästa grusspelare? Det är Nadal. Han är i särklass. Jag ska exemplifiera. I de fyra stora grusturneringarna, Paris, Rom, Monte Carlo och så säger Barcelona, även om Madrid är större idag så Barcelona är historiskt större. I de tävlingarna lyckades vår store Björn Borg vinna hela 13 gånger, vilket är mycket imponerande. 13 gånger, varav 6 i Paris. Dessa 13 segrar ska ställas i jämförelse med den som leder listan, Nadal. Han har i motsvarande turneringar 46 segrar. Det säger allt om Nadals enorma kapacitet på Antoka. Går till exempel de andra dagarna. Du har suttit på första parkett här. Jajamän, i solen. Vad tycker du när du ser Nadal nu? Jag tycker att han gör i stort sett samma starka intryck som han alltid har gjort. Man märker möjligen att det är lite högre felprocent. Och att han ibland inte riktigt kommer fram till bollen i tid. Och det är inte konstigt, han har ju inte spelat på länge. Och det så är ju trots allt 38 år, va? Ken Russell var ju bra till han var 45 i stort sett. Var ju samma år som han skulle fylla 40 var ju Ken Russell i final inte bara i Wimbledon utan också i US Open. Så att man kan hålla länge. Men Federer, Roosevelt exempel, spelade väldigt lätt och luftigt ekonomiskt tennis. Medan Nadal hela tiden har fått kämpa till en kraftspelare. Och därför har hans kropp blivit utsatt för en hel del problem. Vad är hans största styrka? Stark mentalitet, starkt psyke, stark kropp. Och så har han förmåga att även om han är pressad så kan han förvandla ett underläge i position till segrande position själv. Alltså, det är hans, han kan även om han är hårt ansatt så kan han klara det. Så att det är ju oerhört. Hur länge tror du vi får se Nadal på gruset? Det kan tyvärr vara så att vi är på den direkta sluttampen. Kanske det rent av är så illa att OS i Paris markerar slutet på en enastående era. Jag hoppas naturligtvis att han kan fortsätta ett tag till, det är han värd. Men det är nog lite tveksamt. Kanske ett år till. Det blir en väldigt symbolik om man slutar i Paris som är och betraktas som hans hemmaplan. Ja, det är det. 14 segrar där. Vi tyckte, och med rätta, att Björn Borgs 6 segrar var imponerande. Borg var ju enastående på grus. Han ställde upp 8 gånger i Paris och vann 6. Han förlorade bara mot en spelare, Panatta. För Italien 2 gånger och det var både 73 och 76. I övrigt var han ju oslagbar där. Jag minns en gång i en semifinal mot Corrado Barazzotti som var en av världens bästa grusspelare. Borg släppte ett game, 6-0, 6-1,
6-0. Det gamet lyckades Berasotto ta vid ställningen 4-0 i andra set. Jag kommer ihåg att Boris tränare Berglin var upprörd. Han skulle aldrig tappa det gamet, sa han efteråt. Men det säger ju en del om hur stark Borg var. Och då kan man dra slutsatsen hur stark i sin tur Nadal är och har varit. Och han har ju verkligen glatt publiken här. Sen en annan sak med Nadal, det är ju en oerhört ödmjuk och fin människa. Uppträder alltid väldigt schysst och korrekt. Ja, han är helt enkelt en härlig person, både som spelare och privatperson. Vi har redan börjat. Vi fortsätter.